Hallå folket! Idag är det sista dagen jag seminerar, eller sista gången jag seminerar. Det kan kanske bli en seminering imorgon, men jag tror inte det. Så idag är nog sista gången, så jag tänkte att ni kunde få vara med lite här då va. Det är sista gången jag har på mig den här mössan med. Det är Skräpfians mössa som hon hade när hon var typ 6-7 år. Det är ett tag sedan, hon är 21 nu. Så hennes gamla mössa som hon hade när hon var barn har jag på mig när jag seminerar. Tjusigt va? Så den åker i kaminen. Ikväll, eller imorgon. Imorgon kanske är bäst ifall det blir en seminering imorgon. Det är sista gången jag har på mig mitt semineringsförkläde. Det är sista gången jag stoppar ner iskalla pistoletter mellan tuttarna. Men det har ju sin tjusning det med. Men nu sitter de där och så värmer de upp sig lite så att spermastråna inte blir kalla sen. Så jag ville bara helt enkelt säga hej då med sista seminering. Tyvärr kan jag inte vara med när jag seminerar. För jag kan inte filma samtidigt som jag seminerar. Det är lite svårt. Och jag har ingen som är med mig så jag kan inte be någon annan filma heller. Men ni har ju gamla semineringsfilmer ni kan se på. Det är ju skitroligt. Typ. Jag ska ju berätta mer om allt det här. Men inte nu. För nu har jag så mycket annat att göra. Men nu har ni åtminstone varit med mig och förbereda sista semineringen. Med glidmedel och allt. Det har ni ju hört talas om, det här glidmedlet, ett antal gånger. Den behöver jag fylla på lite förresten. I näsan med det. Kan ni få vara med och fylla på den med? Ibland så sölar jag glidmedel över hela mig. Åh. Hej. Hallå igen. Det var bonden som kom in genom röret så jag fick sluta filma. Jag kan nämligen inte filma när han ser på eller när han lyssnar. För då känner jag mig skitfjantig. Är jag ensam så här så kan jag stå och prata med hur länge som helst. Det går bara inte när han kommer. Det går bara inte när han kommer. Ja. Som sagt, jag skulle inte säga mer egentligen för jag är färdig. Jag kan ju bara visa er. Ni vet den där lilla glidmedelsflaskan som jag köpte en gång som var typ så här liten på apoteket. Och när jag frågade henne om ni inte hade storpack, för det går åt en jävla massa glidmedel. Hon visste ju inte att jag skulle seminera. Det är lite konstigt. Men hon fattar ju inte det att det är ju såna här dunkar jag köper med glidmedel liksom. Det går åt lite grann när man säger så. Men nu kommer det inte gå åt med glidmedel. Eller det vet man ju aldrig, det kanske går åt jättemycket glidmedel när jag behöver plötsligt lite mer tid för sånt, sådana roligheter. Glöm det. Hejdå, kirivippen, guldvippor.